Eskilstuna kommun har en bred och omfattande verksamhet där vård, skola och omsorg är de största områdena. Det goda mötet mellan invånare och medarbetare är avgörande för att uppnå bra resultat och skapa värde för skattepengarna. Det ekonomiska resultatet för kommunen för år 2021 landar på 316 miljoner kronor exklusive reavinster. Det goda resultatet beror till stor del på högre skatteintäkter än väntat och exploateringsvinster vid försäljning av mark. Kommunkoncernen har en historiskt hög investeringsnivå, vilket beror på att staden växer och att äldre lokaler rustas upp. Arbetslösheten i Eskilstuna är fortsatt hög och betydligt högre än rikssnittet. Många hushåll är fortfarande i behov av ekonomiskt bistånd, även om antalet har minskat jämfört med förra året. På grund av pandemin har kommunen fattat beslut om flera lättnader och stöd för näringslivet. Etableringsarbetet fortsätter att ge resultat och det byggs för fullt i logistikparken. Under året har Komvux erbjudit drygt 800 yrkesutbildningsplatser inom bland annat vård, förskola och bygg. Vid en uppföljning efter 6 månader hade 54% av eleverna arbete och 16% studerade vidare. Under året togs de sista stegen för att göra Mälardalens högskola till universitet med start 1 januari 2022. Förskolan har påbörjat ett utvecklingsarbete kring språk och kommunikation för att skapa likvärdiga förutsättningar för barn att uttrycka sig och lära. Grundskolan har påverkats av pandemin och har prioriterat elevernas kunskapsresultat. Trots utmaningarna blev gymnasiebehörigheten i årskurs 9 den högsta på länge och steg med 5,3 procentenheter jämfört med föregående år. Eskilstunas nya gymnasieskola med plats för 550 elever, Zetterbergsgymnasiet, invigdes i augusti. Andelen elever som tog examen från nationella program var 93%, vilket är bättre än rikssnittet. Arbetet med trygga och säkra idrottsanläggningar fortsätter i det så kallade anläggningslyftet. Den offentliga konsten i Eskilstuna fortsätter öka i takt med den omfattande nybyggnationen i staden. Under året har bibliotek och kulturskola startat upp verksamhet på mötesplats Skiftinge, vilket ger bättre förutsättningar för barn och unga i stadsdelen att ta del av kulturaktiviteter. Stadsmuseet har arbetat med samtidsdokumentation där Eskilstunabornas erfarenheter av coronapandemin samlats in. I februari genomfördes kulturkonventet Folk och kultur för fjärde året i rad. Konventet var digitalt och helt gratis, vilket ledde till besöksrekord med 12 000 besökare under de första 3 dagarna. Bostadsbyggandet fortsatte i god takt med 641 byggstarter och 658 färdiga bostäder. Investeringstakten för ny- och tillbyggnad av verksamhetslokaler var hög. Det finns en stor efterfrågan på mark för näringslivsetableringar och mycket kraft läggs nu på att utreda förutsättningarna för nya områden. Stadsdelsvandringar med fokus på drift och underhåll har startat i prioriterade stadsdelar för att öka trivseln och snabbt kunna göra något åt till exempel klotter och trasiga lampor. Satsningen på trygga unga påbörjades under år 2020 och sätter fokus på arbetet för Eskilstunas alla barn och ungdomar, särskilt de som är i riskzonen för kriminalitet och missbruk. Det handlar bland annat om utökat samarbete mellan skola, socialtjänst, ungfritid och polisen. Ett nytt vård- och omsorgsboende, Villa Stallgången, med totalt 60 platser startade i maj. Nya digitala mötesplatser för äldre har utvecklats, vilka kompletterar de fysiska mötesplatser som finns sedan tidigare. De digitala mötesplatserna har uppmärksammats och uppskattats av seniorerna i Eskilstuna kommun. Även detta år har präglats av pandemin och fokus har varit att minska smittspridning, säkra samhällsviktig verksamhet och mildra pandemins ekonomiska effekter. Totalt har 90% av tillsyner och kontroller inom bland annat miljöskydd, livsmedel, tobak och brandskydd genomförts som planerats. Flera tillsynsbesök har gjorts gemensamt med andra myndigheter som en del av det brottsförebyggande arbetet. För att utveckla former för dialoger deltar Eskilstuna som pilotkommun i Sveriges kommuner och regioners modell för medborgardialog i komplexa frågor. Arbetet, som sker tillsammans med invånare och andra aktörer i Fröslundområdet, är en del av kraftsamlingen för att öka tryggheten. Även kommunens bolag gör ett starkt resultat på drygt 272 miljoner inklusive reavinster,
vilket är nästan 50 miljoner bättre än det budgeterade resultatet. Genom sitt hållbarhetsarbete vill bolagskoncernen visa att det finns stora möjligheter att påverka och bidra till en mer hållbar framtid. Under året har Eskilstuna satts på hållbarhetskartan både nationellt och internationellt genom att kvala in på Waste Advantage Magazines lista över världens grönaste städer. Eskilstuna är också en av de 23 städer som antagits till innovationsprogrammet Viable Cities-satsning Klimatneutrala städer 2030, med ambitionen om att nå ett klimatpositivt Eskilstuna år 2045. Vill du se och ta del av hela årsredovisningen för 2021 och läsa mer om årets viktigaste händelser och resultat? Besök då eskilstuna.se/årsredovisning.